Jag tänkte göra en liten kupp och byta tröja ett tag. Jag gömmer mig här. Och bli liveverkstaden Miriam, som är det jag jobbar med för det mesta. Vi gör nämligen ett live snart, den 2-4 april, som är ett påsklovslive för barn. Det riktar sig till 10-12-åringar och man får allt när man kommer till det livet. Man behöver inte kunna något när man kommer dit. Man får dräkt i linne och ull som håller för väder och vind. Man får professionella spelledare som kommer ta med en på ett äventyr. Det är ett piratlive. Det är mycket som kommer hända och spännande äventyr. Ni är lite för gamla för att vara med på det här. Men det jag vill be er utav om, det är att jag vill be er om er hjälp. Tipsa unga liveare. Det finns inte många live för den åldersgruppen. Och det här är ett väldigt bra sätt att börja på. Så hjälp oss. Bor ni här i Västerås, ta jättegärna med en affisch härifrån och sätta upp den på ett bra ställe. Eller ta med en flyer eller prata med någon förälder som har 10-12-åringar som bor i närheten. Då blir jag superglad och tacksam. Det var allt jag hade att säga.